AIK. Men annars inträffade det i den sjätte minuten som kom att sätta prägel på den här matchen. Kim Bergstrand löper sig fri och fälls av Tony Westerlund. Så här ser det ut. Närmast som en vänskaplig klapp på axeln, men Bergstrand faller så tungt, så tungt. Domare Bengt Börjesson från Dalby visar frispark. AIK-arna protesterar vilt, vill ha det hela till frilägesfällning. Och domare Börjesson låter sig övertalas. Upp åker det röda kortet, Öster med 10 man bara efter 6 minuters spel. Redan efter 6 minuter måste alltså Öster spela med bara 10 man. Trots det sätter inte AIK fram någon extra forward. Öster tillåts dominera hela den första halvleken utan att skapa några solklara målchanser. Det här är den bästa. Gitzelov efter halva halvleken får in hela foten under bollen och inget resultat. Men i den andra halvleken bjuder Öster på champagnefotboll. 45 sekunder bara. Frispark från Landberg och en glansfull räddning av Bernt Ljung. Ljungs sabbatsår i Vasalund i fjol tycks bara ha gjort honom gott. Öster fortsätter att skapa chanser. Bara 2 minuter senare. Planens bästa spelare, Peter Wibron. In till Alexander Gitzelov. Vanligtvis så målsäker. Men den här gången missar han. Och blir så olycklig, så olycklig. Vi flyttar fram ytterligare 2 minuter. Det är Öster som är 10 man. AIK förmår nästan inte skapa någonting. Här har Bergstrand en chans. Men Wibron bryter förtjänstfullt. Och Öster kontra. Hans Eklund. Som yttermittfältare idag. Ulrik Jansson bakåt till Andreas Bild. Stolpe. Och är det stolpe ut eller är det inte? Bild viftar för mål. Domaren vinkar avvärjande. Vi måste se det här igen. Där träffar bollen första stolpen. Och sen tar den inte i nästa stolpe utan i staget bakom och går ut igen. För säkerhets skull tittar vi på det en gång till. Ja, visst är det mål. Jättetabbe av både domare och linjedomare. Men Öster fortsätter oförtrutet. Bara en halv minut senare är det nära på den där frisparken. Landberg lyrar perfekt fram till Ulrik Jansson. Men han kommer lite fel på bollen. 3 minuter senare får AIK en hörna. Som går perfekt ut till Christer Nordin. Och så är det 1-0 till AIK. Fullständigt omotiverat i det här läget. Men lika fullt mål och se så snyggt han skruvar in den där bollen. Nu måste Öster skicka upp ännu mer folk trots att man redan är en man mindre. Och det öppnar naturligtvis för AIK. Boll till Simpson som inte kan skjuta själv men som hittar Jevtusjenko. Och hur kan han missa i det läget? Jevtusjenko ändå bäst i AIK idag. Och vi går fram till den 22 minuten. Målgörare Nordin. In till Dick Lidman som nickar ner och så får Jevtusjenko att göra mål i alla fall. 2-0 till AIK. Jevtusjenko punkterar den här matchen. AIK vinner med 2-0. Grymt för Öster. Roligt för AIK och roligt också att Black Army skötte sig exemplariskt både före, under och efter matchen. AIK upp i serieledning om nu inte Norrköping spöar Malmö med hela 16-0.